God morgon mina kära vänner. Jag ska bara få i mig lite frukost. Och sen så ska jag ta mig till gymmet. Jag ska ta och göra lite lunch nu, för klockan har hunnit bli 12. Okej, kära vänner, nu ska ni få en gammal hederlig haul. Så för er som inte vet det, så brukar jag fixa mina naglar själv. De jag har just nu här har jag gjort. Det mesta av nagelgrejerna som jag har är liksom så här jättegammalt. Jag köpte för flera år sedan och sen så har jag liksom bara fortsatt att använda det. Och jag har så här haft lite perioder där jag har fixat mina naglar, när jag inte fixat mina naglar. Men nu har jag kommit till en punkt där jag faktiskt tycker att det jag gör blir bra. Mina naglar håller, de håller liksom minst en månad. Det var mest det som jag typ så här störde mig på innan, var att hållbarheten inte var alls bra. Och de kanske höll typ i en vecka. Och sen så hade jag liksom så här lagt ner typ 8 timmar på att göra dem. Och så höll de bara så kort tid. Och då kändes det bara så jävla onödigt. Men nu håller de minst en månad. De ser liksom snygga ut. De är absolut inte perfekta. Jag har fortfarande mycket att lära mig och träna på. Men jag försöker. Det här året så är tanken att varenda månad så vill jag göra något lite extra med sättet jag gör för månaden. De här naglarna var ju inspirerade av Alla hjärtans dag. Jag tyckte det var sött med lite hjärtan och så. Det börjar lite så här sina bland mina nagelprodukter, så jag behövde fylla på med några saker. Och sen så har jag även köpt några grejer för att jag kände att jag behövde utöka mitt utbud på typ mer så här kreativa saker, för att jag har inte det direkt. Så jag har handlat på Nagelgiganten, och Nagelgiganten rekommenderar jag verkligen om ni liksom vill hålla på med naglar och ni inte är utbildade. För om man inte är utbildad så kan man liksom inte köpa produkter överallt, för att man måste ha diplom och kunna visa upp att man är legitimerad för att kunna köpa vissa produkter. Men på Nagelgiganten kan vem som helst handla. Alltså jag tycker om deras produkter. Först var jag lite så här anti, eftersom att det inte höll så bra. Men det var för att jag inte preppade mina naglar tillräckligt bra och inte hade en bra teknik. Men nu när jag liksom har fått in det, så tycker jag verkligen att deras produkter är jättebra. Och jag har liksom ingenting direkt att klaga på. Sen när vi kommer till alltså så här, typ kreativa nagelgrejer och sånt här. Det är så svårt att hitta på sidor som jag så här ändå känner mig bekväm med att handla på. Så tyvärr så fick jag beställa det här på Shein. Och jag handlar inte på Shein i vanliga fall. Jag skulle liksom aldrig få för mig att handla kläder där eller någonting. Det är en sån där sida som jag undviker. Och jag skulle inte rekommendera att handla där. Det går helt klart emot mina egna värderingar att beställa på Shein. Om ni tycker att det här är dubbelmoral, så får ni lov att tycka det, för det tycker jag också. Men vi kör igång. Vi börjar med Nagelgiganten, för där hade jag inte en jättestor order. Så först så har vi en nagelfärg bara. Och det här är då en gel som är färgad i färgen nummer 11, black. Jag har några av dessa innan. Alltså vissa av de såna här jättepigmenterade, vissa jättedåliga. Någon ringer mig, men jag vet inte vem det är, så jag tänker inte svara. Ja, den är bara helt svart. Anledningen till att jag köpte den här är för att jag köpte massa så här chrome pulver. Och för att de liksom ska synas, så behöver man liksom en bakgrund och man kan använda olika nyanser. Men om man vill att de verkligen så här, om man har typ guld och silver och man vill att det ska poppa, så bör man lägga det på en svart nyans. Sen här så har vi två topcoats. Jag har ett som jag inte så här, alltså jag tycker inte om det jättemycket. Det är typ
gulnar lite. Jag stör mig som fan på det. Och sen har jag också så här använt det både till när jag har så här gjort alltså bara så här en färg. Så jag använt det typ till glitter och till chrome, så har det blivit så här lite glitter i det, och det är jävligt störigt om man inte vill ha glitter på naglarna, så får man det ändå. Det fick bli två nya. Och de här är även så här tack free. Man behöver inte torka av dem efter man har använt dem. Så jag köpte två, så jag ska ha en till glitter och en som absolut inte får komma i närheten av glitter och sånt här. Så jag tänkte att jag ska sätta en liten lapp på den ena där det står glitter, så att jag kan skilja på dem. Sen något som jag har saknat i min lilla nagelsamling, det är en så här täckande builder gel som är färgad. Jag har bara haft genomskinlig. Och i vissa liksom så här nageldesigns som jag gör, så vill jag att det ska vara helt täckande. Jag hade gärna velat ha det på dem jag har nu, men ja, jag hade bara de genomskinliga. Och sen har jag typ försökt måla över med en färg. Och Nagelgiganten har de här Starline Frosted Pink Gel. Och jag har hört så mycket bra om de här, att de här ska vara skitbra. Så jag ska testa den. Jättefin förpackning, jag älskar så här bling bling och grejer, så jag tycker faktiskt den här var jättefin. Känns som jag håller på att ramla av sängen. Men det var allting jag köpte på Nagelgiganten. Och då går vi över till det andra. Snabbt lite så här kanske tråkiga saker, men jag köpte såna här man kan rengöra naglarna med. En förpackning med såna här typ ögonskuggssvampar, för de här är jättebra att använda när man arbetar med chrome. En sån här palett som man bara kan lägga ut färg och sånt på, för jag är trött på att så här typ lägga det på min lampa eller mina andra produkter och så här kladda runt och ha mig. Jag vill bara ha någonting som jag så här är dedikerad till det liksom. Två stycken bara så här gelpenslar som jag tänkte jag ska använda till färgad gel. En sån här display. Nu sitter den inte ihop än, men det är bara såna här som man liksom kan måla på, och så kan man skriva vilken färg det är så att man vet. Och jag har en sån här sen innan som inte är helt full, men eftersom jag har lite nya produkter och så kommer jag fylla upp den. Och jag tycker om att så här kunna se innan hur det kommer se ut, istället för att typ bara öppna boken och kolla. Vi har en liten sån här bit till min elfil. Jag tänkte att den här kunde vara bra till att så här bara gå runt kanterna typ på nagelbandet för att ta bort lite död hud och så. Och nu kommer vi till allt det liksom roliga. Och det första vi har är en hel förpackning med olika chrompulver. De här går i lite olika nyanser, så typ någon skiftar i typ lila, någon skiftar i rosa, någon skiftar i grönt. Så när liksom så här solen typ lyser typ på naglarna, så får man en liten skiftning. Och det här kan man ju göra så mycket olika med. Man kan ju typ ha en så här neutral bas och bara lägga över det här, så får man bara så här lite chrome som syns lite diskret. Man kan måla naglarna svarta och få det lite mer tydligt. Man kan använda vilken nyans som helst egentligen och sen lägga på det här och få lite olika effekt. Ett sånt här enkelt sätt att typ piffa upp kanske en liten tråkigare nagel och göra den lite roligare. Sen har vi ännu mer chrome, och de här är mer så här varma färger, typ lite så här rosaaktigt, lite bruna. Men jag tänker att det blir lite mer åt typ hösten, för nu är jag väldigt så här taggad på att göra typ lite mer, typ lite kalla naglar, lite mer typ inte jättefärglat, men lite färglat, alltså så här. Jag är inte riktigt här än, men i höst. Sen har vi ännu mer chrome, och det fanns en sån här kit med typ så här alla färger man kan hitta. Alltså framförallt har jag en tanke på naglar som jag ska göra typ nästa helg. Ja, ni kommer få se det senare. Det bästa med chrome också är ju att alltså det här är ju ingenting som så här, det torkar inte, det blir inte gammalt liksom, man kan ha det hur länge som helst. Jag är så här besatt av så här magnetnaglar, och jag tycker det är så snyggt. Så jag köpte såna här magnetiska
lack, fjällack. Och det här, alltså jag har varit på jakt efter det här jättelänge och det här är fan svårt att hitta. Men här var ett set med lite olika nyanser som jag, alltså jag är så taggad på att testa de här. Jag är lite osäker på vad dessa var för något. Ja, men jag tror att det här är såna här som blir, alltså de blir typ lite såhär chrome-aktiga. Och att de är lite så här genomskinliga. Och gör att det så liksom så här skiftar lite i nyans också. Jag tänkte att jag ska swatcha allting sen så att jag har för mig själv. Och ni ska få vara med på det. Så får ni se allting också. Och sen, sist men inte minst, så har vi bara så här en förpackning med lite olika gel-lack i olika nyanser. Alltså jag har inte kunnat hitta några gel-lack som jag så här är jättenöjd med. Jag köpte ett set på Amazon för länge sedan nu. Och alltså så här, det är okej, men de är inte jättepigmenterade. Så här, man ser igenom dem och det är svårt att få dem liksom heltäckande. De ser lite så här streaky ut. Så jag frågade på Instagram om det var någon av er som visste några som skulle vara bra. Och det här märket var det många som sa skulle funka bra. Så ja, jag köpte ett sånt här set med lite olika nyanser. Och det var allt. Jag tänkte att jag sa, jag ska swatcha allting och så för att jag vill själv se hur allt ser ut. Så ni får hänga med på det. Och den som ringde innan, jag tror det var... Alltså vi ska ju flytta. Och jag tror att det var personen som gjorde nu som ringde för att det ringde hos Sebbe sen och han svarade. Så han hade nog ringt till mig först och så svarade inte jag, så ringde jag till Sebbe. Men ja, de hade bara så här kontaktat oss för de ville fråga om de fick lämna kvar vissa saker i lägenheten. Det var typ, de hade satt upp persienner, så här vindskydd på balkongen, gardinstänger och sånt, om de skulle lämna kvar det eller om vi ville att de skulle ta bort det. Och vi ville att de lämnar kvar det. Det är så här, det vill man ju ha kvar. Det är sånt man inte vill köpa själv. Det är jättetråkigt att köpa själv. Så det tackar vi gladeligen ja till att de lämnar kvar faktiskt. Men let's go. Nu kör vi lite swatches på allting. Jag är så taggad på detta. Så här har jag en liten nagelhörna bara här mitt i allt stök. Det var så här jag menade innan när jag pratade om de här. Att jag så här har gjort swatches på alla. Och så har jag så här skrivit ut namnen på dem. Så jag har även plockat fram så här papper som liksom har klister på baksidan. Som man bara tar av så blir det som ett klistermärke. Så ska jag skriva... Vad det är, Selma? Selma, vad gör du? Nej, men jag kommer att skriva upp så här vad nyansen heter. Och vilket märke det är. Och så kan jag bara markera ut det så kan man liksom lättare se. Jag ska ta loss dem så här för det är lättare att måla om de inte sitter fast. Så tänker jag att jag ska göra det lite så här i ordning. Så att jag liksom inte blandar ihop dem och så. På de andra jag har så var det liksom så här man kunde sätta på ovansidan och klistra på. Jag har några klistermärken kvar så tänker jag göra det också. Så får jag ta av det här. Ska vi se hur de här kommer att se ut. Det går ju liksom att se direkt nu om de liksom är pigmenterade eller inte. Ja, men det här ser lovande ut. Alltså än så länge är jag väldigt imponerad. Här är verkligen en nyans som liksom... Wow! Alltså gud! De här är ju så mycket bättre än de jag köpte på Amazon. Så här kan ni se swatches på alla dessa. Och det är så här jag gör. Jag skriver ut namnen och sen klistrar på så här. Och som ni kan se, alltså de här var väldigt täckande. Sen gjorde jag också så att jag har målat lite av färgen så där och sätter på toppen så att man liksom ser det uppifrån så där i lådan. Så nu är det dags för de här så här cat. Aj, jag är så taggad på dessa. Det ska bli spännande att se hur de här ser ut. Jag har magnet här så jag ska testa. Coolt!
det verkligen ändrar sig. Wow! Ah, fett! Väldigt imponerad. Så här har vi dessa och jag gjorde samma sak här. Och även så här, satte på toppen så här. Alltså de här var så fina. Det är svårt att se. Men det här är ljuset kanske. Sen är det så här. Skimrar till liksom. Sen så har vi de här som jag var lite så här osäker på. Double Rhythm Dopamine Gel Polish. Eller de är kanske också lite så här magnetiska eller någonting. Jag vet inte. Nu ska testa. Ja. Wow. Oh my god. Det där var ju sjukt fint. Jag har satt alla gellacken här. Och så kan ni se så. Alltså att man kan se vilka det är. Även ovanifrån. Och så tänkte jag även visa er här ute. I bättre ljus. Hur det ser ut. Jag har satt alla på en och samma. Så här har vi liksom alla färger. Här har vi massa av de här olika. Chrome lacken. Och chrome. Pudorna. Så kanske ni kan se det lite bättre hur det skimrar och har sig. Det är svårt att fånga på video. Men jag har ganska många chrome skuggor kvar att swatcha. Men jag behöver börja på middag. Men alltså det är så smidigt med sådana här, för då kan man liksom bara så här. Ja men vill jag ha den här? Så kan man bara, kanske, jag vet inte, vilken passar den med den, ja. Jag har skurit upp tofu, morot, purjolök, gul lök, så det här ska jag steka först. Sen har jag i tofun, jag ska ha i lite broccoli och så ska jag köra lite i mat och lite kryddor och så här. Och sen så ska jag servera det här med potatis. Men det var gott! Jag är tillbaks här inne igen. Och så ska jag fortsätta på det här kalaset. Åh, alltså maten var skitgod. Jag ska försöka komma ihåg att länka receptet i beskrivningen. Men det var egentligen så här en kycklingrätt. Men jag bytte ut kycklingen mot tofu. Och sen så la jag till broccolin och morötterna, för det skulle inte vara där i egentligen. Men alltså själva såsen blev jättegod. Alltså det var verkligen jättegod. Så jag är osäker på om jag kommer ha tillräckligt många för att alltså swatcha alla. Alltså den här stolen är inte bra att sitta på. Jag har så jävla ont i ryggen. 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 5, 6, 7, 8. Det räckte precis. Jag har insett det att jag kan inte göra, alltså det var dumt att jag gjorde det på de andra. Att jag så här gjorde en vit och en svart. Istället ska jag göra så här halva vit och halva svart. Så att det är liksom, ja, det känns mer logiskt. Nu gjorde jag ju så här på varje så här chrome pulver av de här, att jag gjorde en svart och en vit, och det, ja, det tog upp väldigt många och det var ganska onödigt. Och sen det jag också har gjort, passa på att göra det, att jag skriver också etiketter till alla de här burkarna, för det står ingenting på krompudorna. Så det var 6 av de andra, så jag ska börja nu 7 till, ja, så många där är. Och sen efter det så har jag bara de här kromen kvar. Men jag kanske väntar lite med det. 7, 8, 9, 10. Alltså alla de här nagelgrejerna är ju såna här saker som är jättestöriga när man flyttar. Så här, de är ganska ömtåliga, så man vill ju liksom ändå så här vara försiktig. Men
Sen när vi har flyttat i alla fall så tänker jag att jag ska försöka göra det lite finare i alla fall bland alla mina grejer. För nu, just nu har jag lite här hull om buller. Det är inte jättebra ordning med att ha en dedikerad plats till det. Så jag tänkte jag ska ha sminkbordet i sovrummet tror jag. Så där kanske jag ska ha mina sådana grejer också. Jag har gjort nästan alla nu, men det är till slut lite så de där andra chrome-grejerna som jag sa innan att det var bättre till hösten, de har jag inte gjort. Men jag ska visa lite snabbt här så man kan se den något så när bra kanske. Ni kan ju se det lite här. Så om vi tar ett exempel, denna här, så kan man se hur det ser ut både med vitt och med svart under. Där kom Selma. Gud vad lång tid det här har tagit. Men det är så här skönt att ha det gjort. För då har jag det liksom bara. Och så kan jag bara plocka fram det när jag behöver det. Alltså jag längtar tills nästa helg när jag ska fixa mina naglar. Eller nästa igen blir det. Oh, jag kan visa hur det ser ut i lådan. Nu har jag lagt in allt liksom. Så lacken. Och sen här under är... alla kromen och så, ja, den där. Jag har verkligen så här tappat bort tiden när jag har suttit där inne och pysslat med de där nagelsakerna. Men klockan har hunnit bli jättemycket. Jag har choklad runt munnen. I nästa vlogg så lovar jag er att jag ska prata mer om flytten. Jag ska prata mer om lägenheten. Och jag ska även visa er bild på lägenheten. Så att ni får se. Jag tänkte bara att jag skulle bryta av med kanske lite annat material idag. Så att allting inte handlar om att vi ska flytta. För det kan bli lite tråkigt och uttjatat. Ja. Vad är det? Vad är det, KitKatten? Selma vill inte höra om flytten. Vi ska inte flytta långt. Nej. Du behöver åka i bilen i typ 10 minuter. Och sen är du i den nya lägenheten. Ja. Alltså jag har fått ett sånt här ryck med att jag vill klippa mitt hår kort igen. Typ så. Men jag vet, jag kommer ångra mig. Jag kommer ångra mig! Så jag ska inte göra det. Kanske längre fram i framtiden. Men jag tänkte jag ska ha långt hårt. Tag i alla fall. Men det får vara allt för vloggen idag. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.